Innan det är dags för att sluta på vår underbara skola måste jag säga några välvalda ord. Trots matkrig i matsalen, smällar i korridorerna och lite bränder här och var, så känner jag att det här är våran skola och att alla älskar den. Bland er nu som har gått ert sista år här på Bridgeville High, så kanske det finns en ny loket. Pamela Anderson, Mona Sahlin eller kanske till och med Christer Pettersson. Vem vet? Jag önskar alla ett bra liv och att ni minns era år här på Bridgeville High med glädje. Medan ni sprang efter brudar blev jag handbollskille. Det stämmer. Sviker du gänget? Ni kan inte hänga efter en ledare jämt. Ni betyder mycket för mig. Och det är Sandy också. Jag tänker göra allt för att få henne. Sandy! Vad sa du nu då, Pisen? Nothing left for me to do.
Hej, jag är ny på skolan, måste skriva in mig. Hej, jag är rektor här på Bridgefield High. Välkommen. Göran här kan förhoppningsvis hjälpa dig, om du har tur. Jag har tyvärr inte tid. Har du penna? Ja, här. Ja, vad är vi här igen? Hur många dagar är kvar till semester? 86. Ja, du har inte kaffe. Nej, jag har 90 år igen. Han är där längre än jag. Han var ju bara så att jag inte skulle vilja att han bara går på. Just det, jag har ätit pepparkakor och låter smaka. Ja, gärna. Och jag har bakat space cakes. Vad vill du ha? Och jag tycker att det är jättekul att ha på. Är det något som vill ha till det? Nej, så jag har ju också en budstad. Åh, vet ni? Jag hade varit med oss som en inbjudskjuk elever på den här skolan. Och inte ni sett killar. Jag undrar varför. Och förresten så har jag varit på väg till dig flera gånger. Jag får tennisar och mål kan man typ halvspelet. Ta kille, man vet aldrig vad man behöver dem. Nej, jag har fått tag i något sedan Ballet, Gala 84. Man får ta på de här killarna. Ja, lite här och lite där. Okej, men de är inga platser, jag tar dem. Förresten så måste jag gå. Hejdå. Hejdå. Ska jag också börja gå då? Det beror på. På vadå? På dig såklart. Jaha, i så fall kan de känna sig blåsta.